Vill du ha en skojig och ganska utmanande bålövning? Då ska du få en här. Jag kommer ta en hantel. Så nu försvann ju bild. Men här är hanteln. Vad du ska göra är att hålla den ovanför ditt huvud. Du kan ha vilken vikt som helst. Du kan också hålla båda händerna så. Eller ja, precis hur du vill skulle jag säga. Men det du ska göra är att du ska stå med höften pekandes rakt fram. Armarna rakt upp. Och sen så ska du börja luta åt sidorna. Varannan sida. Så börjar du lugnt och fint. Se till att du inte roterar. Och sen när du har koll på det. Då börjar du jobba snabbare. Och ser hur kroppen reagerar. Det här blir en ganska utmanande övning. För mycket för utsidorna av kroppen. Framförallt bålen. Så att testa gärna och se om du kan utmana din kropp på ett nytt sätt. Och hitta nya vägar att nå resultat och styrka. Härligt! Vi fortsätter där.